Då ska vi bestämma andra derivatans nollställen till y är lika med x upphöjt till 3 minus 15x upphöjt till 2. Och när vi deriverar så har du i din formelsamling hur vi kan derivera. Finns här nere som du alltid kan titta. Nu har vi den här funktionen och vad händer när vi deriverar? Jo, då hoppar den ner och så tar vi minus 1 där uppe. Så den där kan du alltid ha med dig. Vi ska se hur vi kan lösa den här nu. När vi ska använda oss av andra derivatan, då deriverar vi egentligen två gånger. Så arbetsgången blir den här. 1, derivera. 2, derivera igen. 3, sen sätter vi derivatan lika med 0 för att se vad lutningen är 0 i extrempunkterna. Och så räknar vi ut det. Ska vi göra de här stegen? Vi har först vår funktion x upp till 3 minus 15 x upp till 2. Vi deriverar det. 3 minus 1 tar vi där. Trean hoppar fram. Så 3x upphöjt till 2 kommer jag få. Minus 15 gånger. Tvåan hoppar fram. Och så tar jag minus 1 där uppe. Och gör det här enklare så har jag 3x upphöjt till 2 minus 30x nu. För 2 minus 1 är en etta. Så en osynlig etta där. Nu ska vi derivera den här en gång till. Och då hoppar tvåan fram. Så 3 gånger 2 upp, gånger x upphöjt till 2 minus 1. Nu gör vi tar minus 1 där. Och här försvinner ju x:et för det står en osynlig etta där som hoppar ner. Så 30 gånger 1 blir det ju. Och sen tar vi minus 1 och då får jag x uppe till 0. Och allt uppe till 0 är en etta. Så då får jag bara minus 30 kvar. Så då har vi andra derivatan. Då markerar vi det med två sådana sträckta apostroftecken eller vad man kan säga. 3 gånger 2 är 6x minus 30. Nu sätter vi det här lika med 0. Och då så räknar vi ut vad vi får. Det är en vanlig enkel ekvation plus 30 på båda sidor för att få x fritt. Och då får vi att 6x är lika med 30. Och hur får jag bort 6an? Jo, jag dividerar med 6 på båda sidorna och då får jag att x är lika med 5.